De där vindarna kan man ju se hur mycket som helst. Ja. Behöver inte ens slå in bollen i mål. Det räckte att hålla bollen utanför mål. 0-0 mot Italien igår. Det här var min allra sista chans, säger Granqvist. Festen i natt, så firade spelarna jättebragden. Sensationellt, den största kvalbragden någonsin, skriver man i Svenska Dagbladet. Ja, fantastiskt. Vi firar här hemma i Sverige naturligtvis, men också, tror jag, skulle jag gissa, i Milano. Frida, Olof, hur mår ni? Ja, vi mår mycket bra, men den där Ciao Ciao Italia ska man inte köra här igår eller idag, kan jag säga. För jag sa den en gång och det skulle jag inte ha gjort. Jag tog snabba steg därifrån efteråt. Men det här var ju givetvis väldigt, väldigt speciellt på San Siro dessutom. Och den match det också blev gjorde att känslan när det väl var klart blev väldigt märklig. Ja, det var, samtidigt var det väldigt mycket glädje och det gick ju, ja, det var häftigt att höra några tusen svenskar ta över San Siro efter att ha varit ett makalöst tryck på italienarna innan dess, och den glädjen och tårarna och allting, ja, det var 90 minuter ångest och sen var det härligt. För någonstans så hade vi också hoppats på att just pressen på San Siro, om det skulle gå Sveriges väg tillräckligt länge, att den skulle liksom välla över på italienska spelarna. Men den gjorde inte det. Nej, faktiskt inte. Utan det var redan från start. Jag menar, det gick ju knappt att höra svenska nationalsången. Och det var ett väldigt, väldigt tryck. De hade ett oerhört stöd i Italien. Alla utom Ventura, förbundskapten, honom buade de ut redan innan matchen och han fick inte det lätt efteråt heller och lär knappast vara kvar i sitt jobb. VM är ett faktum. 1 december så är det lottning. Drömgrupp, mandrumsgrupp, snabbt. Ja, nej, men det är ju sidade lag nu. Alla lag är 32 kommer att vara sidade, så är tredje gruppen. Nej, men det är nästan bara tuffa motståndare. Det är kanske Ryssland, det är lättast bland de allra översta. Men man kan få Tyskland, Spanien i samma grupp. Ja, är en av dem. Och vad det gäller spelarna så har de ju trott väldigt mycket på det här hela vägen, de svenska spelarna. De har pratat om mod, kollektivet, de har vågat. De har inte för en sekund egentligen vacklat. Och själv har man dragits med i det där väldigt mycket. Tills egentligen till man kom till San Siro och såg ett packat San Siro leva upp. Och då kändes det lite jobbigt. Men nu är det ett faktum och spelarna var minst sagt rörda efter matchen. Nej, men allt släpper liksom. Det är en dröm och ett mål vi har haft. Liksom. Jag tänkte att vi ska ta oss till VM och vi är verkligen inga favoriter inför de här matcherna. Men tycker vi gör otroligt bra. Vi gör ingen jättematch offensivt sett idag framförallt. Men vi vet våra styrkor och det vi gör vi jättebra. Det var alldeles magiskt att stå där, för de här först liksom som barn känslorna på planen och så sen de här tårarna som fortsatte sent i natten, antar jag. Ja, det var det, och Janne Andersson var oerhört rörd. Han hyllade verkligen liksom. Han sa att enda sättet så här kan ta sig, det är att alla jobbar som ett lag. Vi är team på plan, vi är team utanför plan, och redan från början när han samlade spelarna första gången, då var de med på det. Och någonstans så var det just det att det var så många som ville det här så oerhört gärna. Från nya till gamla spelare. Tack för nu, Olof och Frida, den rapporten från Milan. Och vi fortsätter snacka fotboll.